förstår inte varför det ser ut som att de har flyttat härifrån. Ja. Alltså det är precis som att de har packat ihop och dragit för ett tag sedan liksom. Ja. Eller? Jävligt skumt. Och som att det bara är en person som har varit. Det är bara en till kvar. Mm. Det känns som att Nina och Hampus har flyttat någon annanstans. Alltså de kan ju inte bara försvinna sådär och försvinna ur tävlingen. De måste ju vara någon annanstans. Jag vet inte. Det finns kanske något annat ställe som vi inte vet om. Det är perfekt. Det är perfekt. Då kan vi gömma sig här bakom. Gud, jag skulle vilja kunna höra vad de säger. Ja. Jag undrar vad de tänker. Du vet såhär, de bara, ja, vi visste att Hampus skulle ge upp. Han vill ju det. Den där kärringen vet hon skulle ändå inte hålla ut. Vad tror du de säger egentligen? Ditt spel. De är bara glada att det är din aktör med i spelet. Ja, kanske det. Jag tror att de blir väldigt förvånade. Eller så säger de vad de sa. Att de tror att de trodde ju ändå att vi skulle lämna.